Hej, välkommen till den femte, sjätte videon i delområdet derivata. I förra videon så kollade vi på talet e och hur man kanske kan tänka för att derivera exponentialfunktioner. Nu ska vi kolla på mer på hur man kan använda talet e, den naturliga basen, och kolla på naturliga logaritmer. Det är ett steg mot att hitta ett bra sätt, ett snabbt sätt att derivera exponentialfunktioner. Så, håll i dig. Vi börjar med att repetera lite grann om logaritmer. Jag tänker introducera eller visa två olika sätt att se på logaritmer. Du har förmodligen mest sett det första sättet. Liksom praktiskt fokuserade sättet. Att logaritmer är ett sätt att man använder logaritmer för att lösa exponentialekvationer. Till exempel då, 10 på x lika med 225. Då vet vi att x är logaritmen för 225. Vi skriver LG. Här. Det betyder att det är logaritmen med 10 som bas, om du skulle vilja veta. Och man brukar säga eller tänka att logaritmen är inversen eller motsatsen till 10 upphöjt till. Okej, det ena sättet jag tänker på det. Det andra lite mer filosofiska sättet är att logaritmer kan man använda för att förvandla tal till en 10-potens. Så här, 225 går att skriva som en 10-potens, 10 upphöjt till någonting. Och det vi ska skriva här, det är logaritmen för 225. Så då kan man tänka att logaritmen är 10 exponenten för ett tal. Och de här två sätten att tänka är liksom två sidor av samma sak. Och det är inte så konstigt, kolla här. 10 på till x är 225, vad är det som ska stå här? Och det är logaritmen för 225, det är precis samma grej vi har skrivit där. Bara två olika sätt att se på logaritmer, se på potenser och sånt där. Så, nice. De vanliga logaritmerna vi använder, det är 10 logaritmer. De skriver man vanligtvis, eller matematiker skriver man oftast LG. Inte LOG som du kanske har fått lära dig. Logaritmen för 10 000, det är 4. Eftersom 10 000 är samma sak som 10 på 4. Men, man kan också prata om två logaritmer. Två logaritmer för 8 är 3. För att 8 går att skriva som 2 upphöjt till 3. Mhm. 5 logaritmen för 25 är 2 för att 25 är samma sak som 5 upphöjt till 2. Och så kan vi göra med, man kan välja vilken bas som helst här som man vill. Och när vi ska jobba med att derivera exponentialfunktioner så är e en väldigt trevlig bas. Därför finns det någonting som heter ln, det är den naturliga logaritmen. Säger man det på franska så kommer l:et före n:et. Och av någon anledning har det blivit standard så skriver man lnx. Det är samma sak som att säga att vi tar e-logaritmen för x. Så ln av 22, naturliga logaritmen för 22, det är typ 3,09104 och så vidare. För att 22 är samma sak som e upphöjt till det här talet. All right. Alla tal i hela världen som är positiva ska jag väl säga. Alla positiva tal i hela världen kan vi skriva som e upphöjt till någonting. Okej, vi tar ett exempel till. Ln, naturliga logaritmen för 0,5. Ln 0,5, det är minus någonting någonting. För att 0,5 går att skriva som e upphöjt till det här talet. All right. Vi kör vidare. En kort repetition av räkneregler för logaritmer. Du kommer kanske behöva de här, kanske ännu mer. De som handlar om potenser. Så här. Logaritmen för a gånger b, det är samma sak som logaritmen för a plus logaritmen för b. Det här är en icke-linjär funktion. Vi kan inte liksom multiplicera före eller efter. Det spelar roll om vi multiplicerar före eller efter, eller adderar före eller efter. Det här kan vi jämföra med räkneregler för potenser. X upphöjt till a gånger x upphöjt till b är x upphöjt till a plus b. Man kan tänka att det är liksom exponenterna här på något vis man skriver med logaritmerna. Här har jag skrivit log för att det spelar faktiskt ingen roll vilken bas vi räknar i. Vilken bas vi använder för logaritmen. Det här gäller ändå. Okej, annan räkneregel. Logaritmen för a delat med b. Det är logaritmen för a minus logaritmen för b. Kan vi jämföra med den här räkneregeln för potenser. X upphöjt a genom x upphöjt b är samma sak som x upphöjt a minus b. Och till slut den här som kanske är mest intressant. Logaritmen för a upphöjt till b när man har en potens här. Så är det samma sak som b gånger logaritmen för a. Kan vi jämföra med det här då? X upphöjt a upphöjt till b är samma sak som x upphöjt a gånger b. De här två sista kommer vi att jobba lite grann med
i den kommande, eller i den här presentationen. Right, vi kör på. Här kommer en väg till ett enklare liv, verkar det som. Det handlar om att skriva om exponentialfunktioner. Istället för att skriva f av x är 3000 gånger 1,25 upphöjt till x, som är en till exponentialfunktion, så kan vi säga att 1,25, det är samma sak som e upphöjt till ln 1,25. Vi skriver om talet 1,25 som e upphöjt till någonting. Och det betyder att den här funktionen är 3000 gånger e upphöjt till ln 1,25, allt det här upphöjt till x. Här har jag skrivit 1,25 på ett knepigt vis bara. Ja, men när vi räknar regler för potenser på det så kan vi skriva om det så här. På samma sätt kan vi göra med sig den här. G av x är minus 32 gånger 0,9 på ett x. 0,9 kan vi skriva som e på ett 0,9 och sen har vi ett gånger x här. Right. Så alla exponentialfunktioner kan vi skriva till formen, eller kan vi skriva med basen e egentligen. C gånger e på ett kx, det här k är då någonting, i det här fallet logaritmen för basen. Okej. Fortsättning följer. Det här är spännande. För det här kommer vi kunna använda på ett jättetrevligt sätt. Hej då!